Maik, vad är det med dig? Jag vet inte, jag har ont i magen. Redan igår. Idag igen. Åh nej, stanna borta, inte att du smittar. Nej, jag tror inte, jag tror jag åt någonting fel. Men Maik, inte att du sitter igen på toan i en halvtimme. Nej, jag tror inte det går fortare i det, tror jag. Jag måste gå nu. Okej, jag leker med andra istället då. Okej. Du, Mia, var är Mike? Han letar efter sitt mjukisdjur. Okej, ska vi leka med något? Jo. Jag tror jag äter inte längre hos farmor. Maten är inte bra. Jag har hela tiden ont i magen, det går ju inte. Igår hela dagen på tån och idag igen, men ska mamma äta hela saken? Så barn, det är 2:30. Era föräldrar kommer snart. Nu ska vi städa upp och sen drar vi. Imorgon ses vi igen. Okej. Hej älskling, hur var det idag? Åh, jätteroligt. Ja, jag har en liten överraskning för dig. Vi ska till moster, Maja, och sen hon har fått sitt barn. Mamma, jag tror jag har glömt någonting. Jag har en konstig känsla. Nej, jag har allting här i min väska. Du har inte glömt någonting. Det är bra. Kom, vi går nu. Okej. Nu var det slut för dagen. Jag ska bara låsa. Hallå? Hallå? Jag tror att alla är borta. Det kan ju inte vara. Men toapappret är slut. Det kan inte vara sant. Hallå? Tur att det är lördag, inte lördag, är imorgon. Annars skulle jag sitta fram tills måndag på tån. Vad gör jag nu hela dagen på tån här utan leksaker? Det kan bli någonting. Toapappret finns fortfarande inte. Och nu är alla lampor släckta. Tur att jag inte har ont i magen längre. Men härifrån kommer jag i alla fall inte längre. Då måste jag vänta tills imorgon. Oj, det är helt tomt här. Vad är det för ett ljud? Men Mike? Mike? Vad? Är det något? Du är här så tidigt. Så tidigt? Jag var här hela natten på dån. Nej, men struntprat. Jo, jag hade inget toapapper. Kan du föreställa dig det? På tån utan toapapper. Men du gör saker. Jag gör saker det jag ville inte göra sådär. Ni var borta allihopa. Mia. Skönt att du är här redan. Jag har fixat frukost. Hej Birgitta. Jag är inte den enda som är här. Mike är här redan sedan igår. Hej Birgitta. Va? Mike? Ja, jag är här redan sedan igår. Ni har glömt kvar mig. Oj nej. Har jag låst in dig här? Ja. Utan toalettpapper. Ja, det gör jag inget. Det var ganska bekvämt här på tån. Och jag var inte rädd ens. Men Mike, nu får du komma ner från tån. Men inte åter utan toapapper.